Hej på er alla där ute i klasserna. Det här är rektor Maria som pratar. Jag är nyfiken på, vad tycker du om att läsa? Och hur ser det ut i din läsväska? Så här ser det ut i min läsväska. Jag är den utmärkta kärnläsaren. Vad är du? Men för att kunna läsa så behöver man ju böcker. Och böcker kostar pengar. Nu har vi fått ett bokstipendium till vår skola som betyder att alla elever och lärare får välja en valfri bok som vi köper till skolans bibliotek. Vilken bok skulle du verkligen vilja läsa? Du får välja en bok som vi köper till skolan. För att vi ska kunna köpa boken så behöver den finnas på adlibris.com. Du kan söka på olika genrer, på olika författare eller på populära böcker eller böcker för olika åldrar. Din lärare hjälper dig säkert. Tillsammans ska vi få riktigt många roliga och bra och framförallt olika böcker till skolan. Välj inte samma bok som din klasskompis. Nu får ni sätta igång. Beställningen ska vara klar i november. Vilken bok väljer du? Lycka till och kom ihåg att läsa är att resa.